Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det 11 december. Klockan är 5:12 eller 6 minuter i 12. Och nu har jag väl bästa ljuset idag eftersom jag alltid använder, eller nästan alltid använder naturligt ljus. Därav lite sent. Jag är fortfarande rätt förkyld. Jag har varit förkyld. Jag började nog redan förra måndagen och sen var det bara värre och värre, mest med en jävla hosta som höll mig bakom nätterna. Och det är ju mindre kul och det är ju därför inte jag vloggar någonting. Jag var ju aldrig iväg i lördags till Skansen som jag hade tänkt. Och jag får väl se om jag går här nu på lördag, för att det skulle tydligen vara skitväder även i helgen. Men det finns väl en här till där, tror jag, sista chansen. Den här natten har jag i varje fall fått sovit ända fram till 4:30 i morse. Utan att vakna någonting, utan några jävla hostattacker. Så att, och det börjar kännas som att den är på väg bort. Så får man ju hoppas att man inte torskar på någon mer jävla förkylning här nu i vinter. För det är inte så kul. Vi börjar närma oss jul. Fan, nu har jag ju inte den med mig. Vänta lite. Jag har en sån här en liten countdown app. Då har vi 13 dagar kvar till julafton. Och ja, jag vet inte, jul är inte så där jävla kul nu för tiden, tycker jag. Allra helst inte sen föräldrarna har gått bort nära jul och på julafton. Farsan dog ju den 12 december 2009 och det vart ju en jävla tråkig jul. Och morsan dog ju då på julafton 2017 och vart ju ännu tråkigare jul. Så att jag tänker nog inte göra så mycket vesen av den här julen. Det blir att äta lite sill och det, men annars så skit jag hit. Det som jag vill mer längta mer efter, det är ju då vintersolståndet som är om 11 dagar. Och då vänder det. Även om man inte märker så mycket i början. Men det är alltid skönt att känna att man är på väg mot vår, vinter, vår och sommar. Och ljusare tider då framförallt. Förhoppningsvis. Om det inte ska vara så här molnigt jämt. Jag tyckte väl om jul när jag var liten. Har jag nog sagt förut. Jag tyckte om doften av julgranen när den var ny, innan den började barra. Luktade alltid gott. Det var ju kul att få julklappar. Det var ju kul när vi firade julen ihop med en del av släktingarna. Annars är det väl sista 15 åren, 20 åren är det kanske mest maten som har varit bra eller kul. Eller gott, eller vad man nu vill kalla det. Jag vet egentligen inte vad jag ska chatta om egentligen, för jag tänkte mest att det här skulle bli en statusuppdatering på hälsoståndet. Hos den här liran, och eftersom jag inte har vloggat på, vad fan är det, 13 dagar eller vad det är. Om något mer spännande ser fram emot, ja, nyårsafton är 20 dagar dit. Nyårsafton bryr jag mig inte så jävla mycket om. Det har jag inte gjort på många år. Tycker inte det är så jävla kul att bli pissfull innan klockan 12. Som man har lyckats med någon gång när man var yngre. Och eftersom jag har lagt ner alkoholdrickandet så blir det ingen champagne det här året. Eller den här nyårsafton. Och det är inget jag är ledsen över heller. Ja, fyller år om 51 dagar. Det vet jag inte om det är så mycket att yvas över. 191 dagar till midsommarafton. Ja, midsommardag är väl inte heller firat på 100 år. Var vi likadant där. Det har varit för mycket alkohol när man var ung. Så att jag klarar mig utan det också. Sommarsolståndet är då 192 dagar till.
Det är ju lite tråkigt, för sen går det ju ut för igen. Vilket inte är så där jävla kul. Jag har ju sett att det är rätt många vloggare som lägger upp med sådana här mina opopulära åsikter, eller impopulära åsikter som det egentligen heter. Och jag tänker inte göra någon sån. Men jag har två åsikter som jag tänker delge er. Den ena är att jag tycker riksdagsspärren är för låg. Den borde vara 6% istället för 4%, så blir man ju av med de här jävla skuttpartierna. Som inte jag tycker har någonting i riksdagen att göra, för att de har för lite stöd utav valmannakåren när det är 4%. Sen får jag en åsikt till där som jag hade koll på igår, men nu har jag fan glömt bort vad det var. Ja, den försvann. Så det vart bara en åsikt. Vad kommer då hända i framtiden? Eller, ja, som sagt, jag har ju inte gjort så mycket sedan jag vloggade sist. Men hostat. Jag har varit ute då tyvärr lite, eftersom man är tvungen att gå ut ibland. Och sen har jag svårt för att hålla mig inne, för att jag får myror i brallorna efter halva dagen. Men jag är inte ute och rör på mig lite. Men framtida projekt, ja, jag kommer väl fortsätta vlogga. Kanske lite oftare. Men det jag har på dagordningen, det är ju ändå julmarknaden på Skansen. Då får vi titta, den här helgen ska det ju bli rätt regnet och det, så det skiter ni. Men nästa helg, som väl fan, då måste jag ju tänka efter här. Hur ser det ut egentligen? Ja, den 21 eller den 22 får det ju bli då. Då får jag väl ändå ta Skansen och hoppas på att det är lite vintrigt. Och igår, som ni såg i klippen i början här, så var det hur det såg ut igår. Det var ganska fint igår, det var molnfritt. Jag tror det var en 3-4 minus, nästan vindstilla. Och ett snötäcke, så det var ju riktigt trevligt. Jag var väl ute lite grann igår, fast jag kanske borde ha hållit mig inne. Och det jag borde ha gjort igår, som jag inte aldrig gjorde, och gått och handlat. Det har varit bättre. Idag är ju ingen lust att gå ut ens, men jag blir väl tvungen att gå och handla, tror jag. Så man har frukost imorgon. Som sagt, vad framtida projekt då? Ja, det blir ju julmarknad. Får vi se om man tar den här gamla stan också, kanske någon gång här innan julafton. Sen vet jag att det inte blir nog kanske lite lugnt på vloggfronten under själva julhelgen. Det får bero lite på vad det är för väder och vad jag hittar på för någonting. Men det här får bli en kort vlogg, så att jag har inget mer att säga, för jag kommer inte på den här andra åsikten. Ja. Ah, skitsamma. Men jag säger tack och adjö för den här gången, så syns vi nästa video. Ha det bra!